Lycka till! 0-0. Klara, 2-1, kasta! Inget! Ut här! Kasta!
Håll, håll! Fan! Klara 2, 1, kasta. 4, 6, klara 2, 1, kasta. Kom här! På väg! Ha, kasta, kasta! Ut här! Retur! Sex, sex. Klara, två, ett, kasta. Ja! Du är inte den första, Johan. Jag kan inte skylla på att jag halkar heller, för han är inte hjälp. Rubbarna har suttit på sju, sex. Klara, två, ett, kör. Dåligt. Nej, du hinner. Två. Catch först. Klart för det. Det var så. Det
ett, kasta. Yep.
Tipp.